Finns det någon fråga egentligen i mänskligheten som har varit viktigare, möjligen bortsett från korta krig eller sådana saker, än miljön? Det ser jag som framtidens viktigaste fråga. Men det är en fråga som inte ligger på min agenda dagligen direkt. Jag njuter av att klä upp mig i frack och ta på mig en del lullull, som en del kallar det för. Och så går man på de här mötena och har väldigt, det är värdigt och det är högtidligt, vackert språk, det är ofta sång och musik, det är fina tal, fin middag. Det är en stil som passar mig, så att säga. Var och en gör ju vad de vill med sitt liv, och det här är den delen jag gillar, för att det är...